I den här och i en serie med videor så ska vi titta på en ny produkt mellan vektorer som vi kommer att kalla för vektorprodukt. Och vi har redan infört en produkt mellan vektorer, den så kallade skalärprodukten, tidigare. Och låt oss ta och skriva upp lite grann hur vi införde skalärprodukt för att jämföra med den här nya produkten som vi ska införa. Så skalärprodukten, det är alltså en produkt mellan två vektorer. Och vi har infört den i alla dimensioner i Rn. Men vi ville när vi införde skalärprodukten att i två och tre dimensioner så skulle skalärprodukten mellan u och v, två vektorer, motsvara längden u, längden v, cosinus theta. Där theta var vinkeln mellan vektorerna u och v. Och här hade vi en fysikalisk motivering. Vi motiverade det genom från fysiken. Vi hade något föremål som vi ville dra en viss sträcka R med en viss kraft och ville ta reda på arbetet. Och vi såg att arbetet kunde beräknas precis på den här skalärprodukten. Sen så utvidgade vi skalärprodukten. Vi gjorde en ordentlig definition som funkar i alla dimensioner. Och själva definitionen av skalärprodukt i Rn, den visar sig se ut på ett väldigt naturligt sätt. Så om vi har två stycken vektorer, A1 till Arn, vi har B1 till Bn. Så det vi gjorde det var att ta A1, B1 plus A2, B2 och så vidare till An, Bn. Och då hade vi vår skalärprodukt. Och sen kunde vi visa att den här definitionen i två och tre dimensioner ledde till precis det här sambandet vi ville ha. Det som är viktigt här är att skalarprodukten, det blir ett tal. Så det här är ett tal. Och ett annat ord för tal är ju skalär, så det är därför den heter skalarprodukt. Det vi ska göra nu det är att införa en ny produkt för vektorer. Som också har sin grund från fysiken. Så fysikalisk tillämpning. Och vi kallar det här för en vektorprodukt och vi kommer att skriva den som u kryss v istället. Ibland kallar man också den för en kryssprodukt. Och vi kommer nu definiera den här kryssprodukten så att det här blir en vektor. Och det är därför den också kallas för vektorprodukt. Så resultatet blir en vektor istället för ett tal. Nu kommer det visa sig här att det kommer bara vara meningsfullt att definiera den här vektorprodukten i rummet. Så för vektorer i R3. Och resultatet kommer också bli en vektor i R3. Men nu ska vi titta på vad är den fysikaliska motiveringen till vektorprodukt och hur definierar jag den här produkten. Och det fysikaliska fenomen vi ska titta på för att definiera vektorprodukter är vridningsmoment från fysiken. Så vad det gäller vridningsmoment så tänker vi att vi har en hävarm, något vi ska vrida runt, som är fäst i någon punkt. Och låt oss beteckna hävarmen med någonting med R. Vi tänker den som en vektor. I den här hävarmen på spetsen av den så tillämpar jag en kraft. Så jag applicerar någon kraft, F. Och då kommer den här hävarmen att vridas runt med, på grund av den här kraften. Vi får ett så kallat vridningsmoment. Och det som händer här, om vi tänker att vi ritar ut det plan som både R och F ligger i, så inser vi att vridningen här av hävarmen, den kommer ske i det här planet. Och vridningen, själva rotationsaxeln, kommer vara vinkelrätt mot det här planet. Så vi kommer få en rotation av hävarmen R runt någon vridningsaxel som är vinkelrätt mot både R och F. Och vad gäller det för storleken av det här vridningsmomentet? Hur stor vridning får vi? Ja, i fysiken så får vi vridningsmomentet genom att multiplicera kraften som vi tillämpar gånger hävarmens längd. Så kraft gånger hävarm. Men precis som när vi räknar arbete så är det bara en viss del av kraften som ger bidrag. Vad det gäller arbete så är det bara kraften i rörelseriktningen som ger bidrag. Här är det istället bara kraften som är vinkelrätt mot hävarmen som ger bidrag. Så ritar vi ut, om vi delar upp F här i komposanter,
så kan jag dela upp det i en komposant som är vinkelrätt mot R och en som är parallell med R. Och det är bara den här komposanten F' som är vinkelrätt mot R som ger något bidrag. Om vi tänker efter, den här kraften i den riktningen, den kommer inte få R att rotera, utan det är bara den här som får den att rotera. Så det betyder här alltså att kraften gånger hävarmen, det är lika med längden av vektorn F' gånger längden av hävarmen som är längden av R. Låt oss titta här på F och R och låt oss anta att vinkeln mellan de två vektorerna är täta. Om jag skulle flytta R och sätta den här och peka hit så ser vi att vinkeln mellan R och F har vi här borta, så den är täta. Och då kommer vi få också vinkeln täta här. Och här har jag rät vinkel. Och då ser jag här från trigonometri att om jag har längden av F där på hypotenusan så är det här motstående katet. Då kommer längden av F' vara längden av F, hypotenusans längd. Motstående katet, det blir gånger sinus. Och så gånger längden av R. Okej, så här har vi alltså vridningsmomentet. Låt mig kasta om ordningen lite grann här. Jag skriver det som längden R, längden F, sinus täta. Och vi ser här att det här vridningsmomentet liknar ju ganska mycket uttrycket för skalärprodukt. Fast nu har jag sinus istället för cosinus. Okej, så vi får alltså ett vridningsmoment med två viktiga egenskaper här. Dels så får vi en vridningsaxel som är vinkelrätt mot både R och F, både mot hävarmen och mot kraften. Och vi får en storlek på vridningsmomentet som är så här stort. Nu vill vi få med båda de här egenskaperna i en enda produkt. Och det vi gör då det är att vi inför en ny vektor som har precis rotationsaxeln som riktning, som ligger här. Och vars längd är lika med vridningsmomentets storlek, det vill säga den här biten. Och den vektorn, det är precis den vi definierar som vektorprodukten mellan R och F, R kryss F. Så med de egenskaperna att den ska vara vinkelrätt mot både R och F, det vill säga vinkelrätt mot det här planet som de ligger i. Och längden på vår vektorprodukt ska motsvara storleken av vridningsmomentet, det vill säga produkten av längden är längden F och sinus och vinkeln mellan dem. Okej, så det här är egentligen definitionen. Vi vill kunna uttrycka vridningsmomentet. Nu är det en liten komplikation här som vi ska återkomma till. Vi kan inte riktigt behandla den nu. Det skulle kunna vara så att R kryss F skulle peka på detta hållet också. För den är också vinkelrätt mot både R och F. Och om jag ritar den med rätt längd så uppfyller den också båda egenskaperna. Men det visar sig att vi vill att den ska peka uppåt som i figuren här. Om R och F pekar som de gör i figuren. Och jag ska återkomma i en senare video hur jag vet att den ska peka uppåt. Varför jag vill att den ska peka uppåt. Det jag sa precis var egentligen inte riktigt sant. För jag sa att vi nu hade definierat vektorprodukten. Men ska vi vara noga så kan vi egentligen inte definiera vektorprodukten utifrån utritade vektorer. För det är ju egentligen bara geometriska tolkningar av de vektorer vi har infört. Så ska vi göra en ordentlig definition så får vi göra den algebraiskt med hjälp av vektorer som samlingar av koordinater. Men vi kan göra den här definitionen så att vi får precis de egenskaperna som vi precis har nämnt. Så det jag vill nu är att jag vill definiera u kryss v för vektorer u och v i R3. Så att de egenskaper som vi precis var ute efter blir uppfyllda när vi tittade på vridningsmomentet. Så jag vill att den här nya vektorn u kryss v, den ska vara vinkelrätt mot både u och v. Så att den representerar vår nya vridningsaxel. Och så vill jag att storleken på den nya vektorn, längden på den, ska ges av längden u, längden v och så sinus för vinkeln mellan. Så att längden på vektorn motsvarar vridningsmomentets storlek i det här fallet. Och vi kan göra en sån algebraisk definition. Jag kommer egentligen bara skriva upp den här och visa vilken vi använder. Och sen kan man visa att den uppfyller precis båda de här egenskaperna. Och den definitionen vi kommer göra är följande.
Så vi har två vektorer i R3. Låt oss kalla dem för A1, A2, A3. B1, B2, B3. Och definitionen vi gör, det ska bli en ny vektor i R3. Första koordinaten, den kommer vara A2, B3 minus A3, B2. Nästa, A3, B1 minus A1, B3. Och den sista, A1, B2 minus A2, B1. Så det här är vår definition av vektorprodukt. Och man kan nu visa, och vi ska göra det i alla fall troligt i de här videorna, att vi får de egenskaperna vi är ute efter. Nu verkar det här helt hopplöst att komma ihåg. Hur ska man kunna komma ihåg den här formen? Om man tittar lite närmare så ser man att det finns vissa mönster här. Till exempel i den första koordinaten här så har vi inga index 1. I den andra koordinaten har vi inga index 2 och så vidare. Men det enklaste sättet att komma ihåg det här, det är med hjälp av en följande minnesregel. Och när vi väl har minnesregeln så kommer vi säga att det inte blir svårt att komma ihåg hur vi ska göra. Minnesregeln går ut på att man skriver upp koordinaterna i den första två gånger efter varandra. Och sen tar man koordinaterna i den andra vektorn. Så B1, B2, B3. Och sen tar man och stryker den första kolumnen och den sista. Sist så skriver vi ut tre stycken kryss. Jag ritar med pilar här på detta viset. Och tittar vi nu i figuren här och vi tittar på det här första krysset. Börjar uppe till vänster. A2 gånger B3. Och sen tar jag A3 gånger B2. Här räknar jag med plus och där räknar jag med minus. Så plus A2 gånger B3 minus A3 gånger B2. Ja, det är precis vår första koordinat. Sen tar vi nästa kryss här. Startar på A3. Den pilen räknar vi med plus. Alltså A3 gånger B plus A3 gånger B1. Den räknar vi som minus. Minus A1 gånger B3. Och det är precis den vi har där. Och sen har vi nästa. A1 plus A1 gånger B2 minus A2 gånger B1. Så när vi i vårt kryss av pilar här, vi startar till vänster och då räknar vi plus och sen så fortsätter vi här och då räknar vi med minustecken. Så med hjälp av den här minnesregeln så är det lätt att komma ihåg. Låt oss ta och göra ett konkret exempel där vi beräknar en vektorprodukt. Så anta att jag vill beräkna vektorprodukten mellan, vad ska vi ta? 1 minus 2, 1 och 3, 1, 4. Så vad blir vektorprodukten? Jag tror jag ska fixa lite plats här så vi kan skriva. Det enklaste är nu egentligen, istället för att komma ihåg formen och skriva upp formen, det är att vi skriver ner koordinaterna med hjälp av minnesregeln. Så jag skriver ner 1 minus 2, 1, 1 minus 2, 1. Två gånger efter varandra. Och sen tar jag den andra vektorns koordinater två gånger efter varandra. Stryker första och sista kolumnen. Och så ritar jag ut mina pilar. Och jag struntar i att rita ut spetsen på pilarna. Jag ritar bara kryss. Första koordinaten har vi här. Jag börjar här. Plus med plustecken. Minus 2 gånger 4, det är minus 8. Och sen har jag med minustecken så det blir minus 1 gånger 1. Så det är minus 1. Nästa, då har jag med plustecken 1 gånger 3. Så det är 3. Minustecken. Minus 1 gånger 4. Så det är minus 4. Och den sista, då har jag med plustecken 1 gånger 1. Så det är 1 minus minus 2 gånger 3. Så det blir minus minus 6. Så jag har 1 plus 6. Så min vektorprodukt här, det blir alltså minus 9 minus 1, 7. Och då har jag resultatet. Nu har den här rätt egenskaper påstår jag. Nu har vi inte visat detta. Men till exempel så kan vi faktiskt vi kan göra en koll här. Nu ska den ha rätt egenskaper. Till exempel kan vi kolla att vektorprodukten är vinkelrätt mot U och V.
Låt oss kolla att den är vinkelrätt med U till exempel. Och det kan jag göra genom att ta skalärprodukten mellan U och U kryss V. Och då vill jag att den ska vara 0. Så i det här fallet så var ju U denna vektorn. Och det här var mitt V. Så då tar jag skalärprodukten mellan 1 minus 2, 1 och det jag fick, minus 9, minus 1, 7. Och räknar jag ut skalärprodukten så det blir 1 gånger minus 9, det är minus 9. Minus 2 gånger minus 1, det är plus 2. Och sen har jag 1 gånger 7, det är plus 7. Och vi ser att det blir 0. Och det kan man visa här att det alltid kommer att bli. Prova gärna att ta skalärprodukten med V. Det ska vara lika med 0. För att avsluta den här första videon. Vi har definierat vad som menas med vektorprodukten mellan två vektorer U och V. Och vi har beräknat vårt första konkreta exempel. Det var den här. Och i det här exemplet hade jag ritat ut situationen för U och V här. Och jag hade haft U, och U här någonstans och V här. Så får jag alltså kryssprodukten, vektorprodukten. Det kommer att bli en vektor som är vinkelrätt mot både U och V. Och det betyder att det är vinkelrätt mot det plan som U och V ligger i. Och längden påstår jag, och man kan visa det här. Den kommer att bli precis längden U, längden V gånger sinus och vinkeln. Så det här är alltså U kryss V, U, vektorprodukten mellan U och V. Nu nämnde jag innan här att vi skulle egentligen kunna rita ut U kryss V här nere. Så varför hamnar den inte här? Den är också vinkelrätt mot U och V och den är lika lång så den uppfyller också det kravet. Men vi kommer nu i nästa video se varför vektorprodukten mellan U och V kommer att peka uppåt som i figuren när U och V ligger på det här viset. Och det är nästa video som handlar om orientering.